Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är många som kör om ledningen. Det är nummer 5 Sagarmäter som är allra snabbast före 6 Trafic Laveck. Längre ut nummer 7 Vega Östervall. Sedan finns innanligt nummer 2 Ethiopia River. Därefter 9 X Modern Queen och 3 Don't Give Up Maurits. 5 Sagarmäter med 6 Trafic Laveck på utsidan. Kommer upp till första 500 meter efter snabba 1:10,9. 5 Sagarmäter, 6 Trafic Laveck som då är på väg mot ledning. Tredje S2 Ethiopia River, första S till andra spår och 7 Vega Östervang. Utvändigt där är det nummer 11 Hayas of Norvets. Sedan 9X Modern Screen 3 Don't Give Up Maurits, därefter 4 The Lost Flower. Och utvändigt 10 Andreas Wegeman. Längre ner i andra spår finns 12 Try Me och invändigt 1 Esteban Boko. Och så 8 Sir Independent. Kilometertiden blev 1:12,5. Då har vi haft galopp för 10 Andreas Wegeman. Sista varvet börjar med 6 Trafic Laveck i ledningen. Diskvalificerad nummer 10, Andreas Wegeman, Viktor Ecke. Så är det nummer 2 Ethiopia River som är på väg mot ledning ut på sista bortre långsidan. I andra spår 7 Vega Östervang, i tredje spår 11 Hayas of Norvets. Sedan är det 6 Trafic Laveck, 5 Sagarmäter. Därefter följer nummer 1 Esteban Boko, 9 X Modern Queen och 12 Try Me. Samtidigt har vi ny ledare igen. Det är nummer 7 Vega Östervang som har tagit över. 7 Vega Östervang för 11 Hayas of Norvets. Sedan följer 2 Ethiopia River och nummer 5 Sagarmäter, 5 ST1 Esteban Boko. Nummer 7 Vega Östervang är i ledningen. Så galopperar 5 Sagarmäter. Då är det 7 Vega Östervang före 2 Ethiopia River, 11 Hayas of Norvets och 1 Esteban Boko när hästarna är inne på upploppet. Alltjämt leder nummer 7 Vega Östervang. 7 Vega Östervang leder. Mitt i banan kommer nummer 1 Esteban Boko. 7 Vega Östervang, här kommer nummer 1 Esteban Boko. 7 Vega Östervang eller 1 Esteban Boko. Nummer 1 Esteban Boko. Jag bet ihop. Imponerande. Härligt va? Ja, det var det. Stort grattis. Tack så mycket. Louise Jetteman, segerkusk. Konrad Lugauer tränar Esteban Boko som vinner Svedan Cup.